En glad spillevink. Godhjärtad. Vintern åkte vi skidor och sommaren åkte vi båt. Och det var mycket sånt. Det var roligt att spela spel och mycket bra saker faktiskt. Lotta Petersen hade alltid haft en nära relation till sin pappa. Men den sista tiden kände hon att allt inte var som det skulle. Pappan isolerade sig allt mer men berättade inte hur han mådde. Jag hade försökt att få tag i honom i flera dagar och en granne hade ropat genom brevlådan och då kände jag att nej, han fanns inte mer. Han hade avslutat sitt liv och när sen kom polisen på kvällen så då visste jag. Trots att Lotta hade känt att hennes pappa inte mådde så bra kom hans självmord som en chock. Man fattar inte, man förstår inte varför. Alltså man, det är så många olika faser man får gå igenom. För mig var det nästan panik för att det var ju min älskade pappa som han hade tagit livet av sig. Och jag var knäckt, fullständigt. Han dolde alla sina känslor. Det hade varit viktigt att få prata med någon. Lottas pappa var 71 år när han tog sitt liv. Och män över 65 är den åldersgrupp där flest begår självmord. Andelen äldre män per 100 000 invånare som tar sitt liv är högre än bland medelålders, unga och ungdomar. Så har det sett ut de senaste åren. Och attityderna till äldres självmord behöver förändras. Det menar Pirjo Ståte som genom föreningen SPES träffar anhöriga till människor som tagit sina liv. För omgivningen säger ju ofta det här att ja men han skulle ju dö ändå. Precis som det inte spelade någon roll på vilket sätt man dör när man blir äldre. Men ingen av oss vill ju att våra föräldrar mår så dåligt att de tar sitt liv. Idag har det gått drygt 5 år sedan Lottas pappa dog. Sorgen finns kvar, men genom att berätta om hans självmord hoppas hon att fler får upp ögonen för den psykiska ohälsa som kan finnas bland äldre män. Ingen människa ska behöva ta sitt liv. Det spelar ingen roll vilken ålder det är. De ska också lyftas fram och de behöver också hjälp.